Axa, kom. Kom. Såg du. Klickar jag för att hon är duktig. Kommer. Här kommer köttbullen. Här kommer köttbullen. Det är helt fantastiskt i himmelen. Ja, du är så duktig. Det, då har ni så. Kastat själva. Sen kan det vara så här att och när vi är på äldreboendena, det är ni ju båda två va? Då kan det ju vara att det är någon gammal som inte orkar kasta så långt. Där man som vårdhundsförare kanske ändå kastar iväg den. Men sen ska jag som vårdhundsförare kunna styra Axa att gå till Greta eller Svea. Jag ger den till Greta. Så att om ni nu låtsas vara Greta och Svea. Mm. Och så är jag ju då vårdhundsförare här då. Axa, kom! Och så, kom här, nu ska vi. Ska du hämta den här nu då åt Greta? Ja, sitt. Ja, stanna kvar. Så slänger vi den. Oj då. Hämta! Axa, hämta! Ja, och så ska du ge den till Greta. Kolla så perfekt va? Så va? För att kunna styra hunden till olika personer. Är det slut på köttbullarna? Ta något annat där då. Hej och hå. Så. Nu låter vi dem faktiskt kanske. Nu kan ju hon ordet ligg, så behöver man inte klicka längre för att hon lägger sig. Utan nu ska hon lära sig att ligga kvar. Då får hon ligga och vänta på ordet klick. Och så får hon vänta där längre och längre stunder. Och när hunden är säker och trygg i det här, då behöver man inte klicka alls längre. För det är en inlärningsgrej man har. Axa, nej. Inte klicka, nej. Inte hålla på med det. Nu ligger du still. Bra. Nu är du duktig flicka. Och sitt. Ja, sitt. Hey.